Olaf Liseberg som här, välkomna tillbaka till en ny video. Jag är så taggad på den här videon. Ni ser ju, jag är till och med klädd och sminkad för det. Ser lite galen ut. Det finns en trend på YouTube som handlar om att äta en viss typ av färg i 24 timmar. Det är sjukt många i USA som har gjort det. Therese har gjort en jäkla massa i Sverige. Och jag har suktat, för jag vill också. Så här såg det ut när jag var handla. Pioner är ju rosa, synd att jag inte kan äta dem, för jag älskar pioner, det är min favoritblomma. Schalottenlök, är inte det lite rosa? Yes! Rädisor, de är rosa. Eller? Ja. Mamma, vad de är det? De är ju rosa. Kolla, jag hittar rosa, mamma. Jag måste säga att det är väldigt kul att gå och handla på det här sättet. Men du mamma, såna här dressingar är ju rosa. Ger den inte? Rosa, rosa, rosa. Nej men hallå, vi hittar ju en rosa biff här. Den ska jag ha. Jag börjar bli klar. Jag ska plocka lite andra saker också. Så ses vi hemma och så äter vi allt. Nej men ni ser ju vad mycket det är. Jag är helt chockad över hur mycket rosa jag faktiskt hittade. Men jag tror också att det är så mycket lättare för mig som inte är vegan eller vegetarian. Så att min tanke här nu till frukost blir en rosa kvargyoghurtfil med honom. Kul. Sen vet inte jag hur superrosan här är, men jag tänkte 50 shades of pink. Nej men jag tror att det här blir helt underbart. Jag är helt säker på det. Jo, nu kör vi. Ja, den är rosa. Hallon, mamma var så här. De här blir ju rosa, eller hur? Ja. Ja. Jag har ju den här smoothien som jag ska dricka, men den kan jag dricka rakt i flaskan. Sen så hittar jag den här. Jag har en vit tröja på mig idag. Jag vill inte få rödbeta på den, det kan vi ju säga. Ja, det luktar verkligen rödbeta. It's pink! Ja, jag måste testa den här. Oj! Den är ju svingod ju! Oj! Alltså den är ganska tråkig rosa. Men visst skiftar den lite rosa. Mamma bara, den är brun. Jag bara, den är rosa! Idag är den rosa. Ja! Hallon, jordgubb, blåbär. Nej men inget kan ju slå fel på det. Helt otroligt. Bästa frukosten. Nu så hittade jag de här. Är den här verkligen rosa? Smör finns ju inte som... Ja, det luktar nyttigt. Jag hittade den här rödbetshummusen. Kolla! Åh, satan. Där kanske man inte vill äta till frukost. Det luktar jättemycket vitlök. Ursäkta. Kika till rödbetor, vatten, sesampasta, vitlök. Ett rosa smör på min rosa macka. För allt är ju rosa. En annan sak som faktiskt är rosa, det är ju faktiskt skinka. Det här är en typ av rosa. Och skinka är ju jävligt gott. Så lägger vi en hummusklick på toppen. Ni ser ju vilken jävla magi. Det här är ju värt att skåla för. Åh! Vad var det jag sa nyss? Jag har en vit tröja på mig idag. Jag vill inte få rödbeta på den, det kan vi ju säga. Åh, den här tröjan är ny. Rosa macka med rosa smör. Och rosa skinka. Nej men nu kör vi! Jag trodde inte att det skulle vara så här gott. Hörrni, jag tycker ändå att den här frukosten är 100% godkänd. Alltså, allt är ju rosa. Eller? Tjo! Hej och hå! Vet ni vad jag hittade? Jag hittade en rosa kjol! Jag glömde att jag hade det! Så här är det. Det är dags för lunch och frukosten har hållit så jäkligt bra måste jag säga. Antingen så blir den åt röda hållet eller så blir den åt rosa. Jag hoppas på det. Det var också en grej som mamma bara... Den är inte rosa! Och jag bara, jo, den är rosa! En sak jag måste tillägga, vet ni hur jävla dyrt det är att göra sånt här? En sån här påse pasta kostar 40 spänn. Det bästa är att jag har rosa salt hemma. Så att det är den kryddan jag har idag. Kul! Nu står ni liksom i stekpannan. Sen så tänker jag, de här ska skalas. Det kanske är bäst att börja med det. De här
Alltså ser ni, de är ju rosa här på utsidan, men jag tror att de är ganska vita inuti. Åh, så tufft. Jag börjar med att skala den här löken då. Den kanske är lila. Rövballe. Jag har liksom inte humör för det här. Så. Och jag bara viftar med kniven. Oj, oj, oj. Och nu tänker ni. Jag försökte om inte färdig skala med räkor. För att det är inte lika gott. Ja, 50 shades of pink. Kanske lite snuskigt. Beror på var man tittar någonstans. Och lax, alltså helt ärligt, lax tycker jag ser väldigt orange ut. Men sen har jag för mig att den blir rosa när den väl tillagas. Så. För övrigt känner jag mig som en clown. Åh gud vad rädd jag blev, det är som en skidare. Hej Siri. Sätt en timer på 8 minuter. Thank you. Just then, we got a problem. Jag insåg nu att den rosa färgen typ släpper från pastan. Jävla fusk. Eller alltså, den blir ju mer rosa än vad det var innan. Nu, varför har jag ett hårstrå här i? Laxen i stekpannan, nu kommer allt gå jävligt fort. Så. Ja, men den blir väl lite ljusrosa. Jag är inte ett superfan av rädisor. Väldigt vit inuti, men det är utsidan här som räknas. Det ligger här och visar under det nu. Tjoho! Jag återkommer när vi ska plita allt. Nej men alltså kolla vad tråkig pastan blev. Så här var den liksom i början. Och nu, vad hände här? Oj. Ja ja, vi tar vad vi har. Pastan i. Vi toppar med min inte lika rosa topping. Tjoho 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 tjoho. Försöker få det att se lite fint ut. Jag vet inte ens om rädis och passar till det här, men det har jag ingen val. Ja! Jag har någonting rosa! Sen så har jag köpt en sån här från René Voltaire. Kombucha, blåbär och hibiskus. Den ser rosa ut, tycker jag. Jag trodde det här skulle smaka skit, för det ser typ ut som skit. Ursäkta mig. Vad är det som går händer? Har jag fått en Michelinstjärna kanske? Nej. Ska vi testa kombuchan? Oj, är det... Va? Jag visste inte att det var kolsyra i de här. Åh! Den här är säkert jättegod, men vet ni vad de påminner mig om? Öl, lera, festival. Inte duschat på några dagar. If you're ready, come and get me. Hörrni, jag ska väl sätta mig och käka upp där. I min rosa lilla afton. Så ses vi till middag. Nu är jag hungrig på middag och det blev inte som planerat. För mamma hittade inte. Det finns faktiskt något potatis som ser rosa ut om man inte skalar den. Så det blev inte den. Hej, rödbetsrosa saft här. Ja, alltså rödlök, den är ju inte röd. Den är lila innan man tillagar den. Men gör man en picklad som jag hade tänkt göra. Nej men då blir den ju rosa. Är det ättiksprit man har? Eller är det bara ättika man har då? Något stämmer inte. Jag tror att jag gör åt rätt håll. Oj, hällde vi lite utanför här också. Och sen ska vi ha tre delar vatten. En. Jag häller ut lite. Oh, kolla, det blir rosa på en gång! Blir det inte? Eller? Jo, kolla, ser ni? Ser ni att det ändrar sig? Nu står jag med ros. Ja, nej, det spelar ingen roll. Det blir skitbra, ställ in den i kylen. Jag är taggad för att varje måltid jag är taggad på nästa, men då blir det efter det. Istället för potatisen. Nej men nu är det mycket som händer samtidigt. Jag kokar lite mer av pastan för lunchen för att, ja. Nu häller jag i pastan i vatten som inte ens har blivit varmt. Den var ju verkligen röd. Varför är den rosa när man köper rödbetor som man har till pyttipanna? Jag ska ugnsgratinera de här. Sen har jag dragit en fuskis. Jag har lagt fetaost i rödbetssaft. And now it's pink, för den ska också in och gratineras. Men då kanske det blir lite rosa ändå. Vi gör så här. Så.
Jaha, nej men det är det här eviga väntandet igen då. Hörrni, det går fort. Den börjar ju för tusan. Kolla! Som lite grönsak på sidan. Återigen, de här jävla rädisorna. Nej men alltså, kära hjärtan. Alltså, rödbetorna är klara, har varit superbra. Jag har köpt en sån här Biff Lindström. Den är på riktigt rosa. Nej men den rullar ju på här. Nej men vad trevligt. Men som dryck har jag med mig en rosa briska med smak av hallon och vinbär. Vinbär. Alkoholfri, så den undrar vi oss. Ja men det är så jävla gott. Oj oj oj, oj, så trevligt. Mm. Det är det här smak av jord jag inte riktigt gillar. Sen tog jag, för jag har ingen sås. Och man måste ha sås till maten, ursäkta mig. Så jag tog hummusen, för den är ändå vitlökssmak i. Hörrni, rosa mat är faktiskt inte så dumt. Jag ska fortsätta käka min mat nu. Så hörs vi till en efterrätt jag aldrig ätit i hela mitt liv. Det är inget jag ätit i hela mitt liv. Nej men det här, mina kära vänner, det är en hallonmos. Aldrig käkat i hela mitt liv. Oj. Jag brukar aldrig plocka rosa godis. Och nu vet jag varför. Hallonmos. Vilken är nästa färg jag ska testa? Fundera på gult. Under tiden jag smaskar i med det här så ses vi i nästa video. Bye!